Då går vi raskt vidare. Om jag säger Dwayne Johnson, Nation of Domination, Mankind, Hulk Hogan, tänker ni självklart på bästa skådespelare i världen, eller wrestling. Men ni kan även tänka på The Rock. Och då kommer vi raskt vidare till vår nästa filmtema som vi kommer spela, vilket är just The Rock, en film som handlar om hur Nicolas Cage och James Bond försöker bryta sig in på en av San Franciscos största turistattraktioner, känd som Alcatraz, för att rädda världen mot lite onda människor som försöker stänga gröna slimeboll åt folk. Och man skulle kunna ställa en fråga på den här musiken, men den är lite för bra för det, så istället så tycker jag att vi avslutar nu innan paus med att ge Danny Elfmans The Rock.